Välkomna till säsongsavslutningen av isfiske på vårat vis. Alltså blir det här nummer 5. Galet gäddfiske. Och man lär att vara lite galen här ibland. Därför då har vi gjort så här. Nu glömde vi skopan. Men, kommer ska nog se. Det ska bli galet gäddfiske nu. Så vi tar ett angeldon. Smäller ner angeldonet. Så här. Sen. Sen. Kommer vi hit och kollar gott i lådan. Här har ni angeldona, de riktiga. Ta ett pimpelspö. Känner lite. Ja. Sen tar vi en trekrok. En tapp som är dryga halvmetern. Här.
en harsta, hemmagjord. Man är helt havs, men det är krok på. En hemmagjord. Ja. Kört du den på lekan där som var där. Där. Sen. Tar vi en mört. Eller en abborr. Jag väljer en mört. Sätt den under ryggen. Släpper ner mörten i hålet. Man får simma ner där då. Jag brukar fiska i själva djurkäglan när jag fiskar gädda, angler och grejer. Jag brukar ha, beroende på djup där, så brukar jag ha ganska nära hål ändå. Och så gör jag så här, då drar jag ut linan här. Sen sätter jag fast linan. Det måste vara sån här plastvipper. Jag vill inte riskera att göra en ögla i, utifall att det blir knut på linan. Det måste vara sån här plastvipper så att vi bara kan spänna fast så där. Sen till det roliga då. Det här är så här. Oj. Till det roliga som sagt. Vi måste komma ihåg att kolla spärrarna innan. Ja. Så drar vi ut några meter så här. Den här dornen blir längst bort alltså. Har jag spränt? Se om jag sträcker upp linan nu. Ja, lite uppsäkt nu. Då lägger vi spö här. Sen då, vet du. Då blir det så här, då bara blir en fällning där och vi bara skriker, vet du. Skena allt vad vi kan och så får vi tag i pimperspö och så delar vi då. Fan vad vi kommer bra med spön då. Nej fan eller. Man går inte tillräckligt långt i den här sjön. Gör de inte det? Sen är vi i en sjö där det är inte så jävla mycket stor jävla så. Nej. Utan det är mycket, kunna fälla mycket. Det är inte så mycket stor fisk, men det kommer bli kul ändå. Nu kör vi. Frukosten har redan ätit. Vi har följt på att göra ordning frukost när man sätter kaffe och ägg. Tog inte med mig någon massa ägg och frukost i stället. Jag tänkte det, nu har ju Gustav tagit med mig på en bra sjö. Jag med. Oj fan. Han har gått 3 meter. Ja, då kör vi. Snyggt Gustav. Tack. En tung. Det är en liten fisk. Ja, det tog ett tag, men äntligen. Jo, för metoden. Mm. Jag tar lite hit upp då. Fan, kolla linan. Oof. Så där får jag inte se ut det. Fan, antingen går fast i någon, så är han så här tung.
lite gräs. Ja, första gäddan är Jofi. Ja, det gjorde det. Hon är inte så jävla liten. Du ser Gustav. Nej, det är inte. Hon väger ju 3 kilo. Första. Ja, men nu vill jag dra till, för nu äntligen. Äntligen! Nya anglingen. Oj. Ja, det är ju en bra tipp. Nej, det går inte. Nej. Det är ju en rejäl fisk. Jag ska ta bort lite gräs. Fan, vet du. Nej, jag ska. Kom, ser du, hon kommer där. Mm. Trassla upp där, trassla upp där. Så. Yeah! Så ja! Det var premiärgäddan med Pimpers. Pimpelangling. Pimpelanglingen. Titta. Vilken granngädda. Hon var ju så jävla vacker. Den har tagit riktigt han. Tänk när jag kom och sprang. Tänk när jag kom och sprang och så åkte spö. Och så åkte spö. Där jag slängde mig på spö. Ja, grattis Gustav. Tack, har du gjort några riktigt snygga den här bilden? I solen. Filmar längs med fisk. Det var ett litet annorlunda sätt att angla. Det är Jofi-metoden. Vågen bottna. Det var bara en 4 kilos våg. Men de går ju säkert på med fet. De går ju på 4,5. 4,5 i alla fall. Får gå tillbaka. 4,5, 5 kilos jädda på. Och pippes på. Jofi-metoden. Jag ska vänta till hon vill simma tillbaka bara. Så släpper jag henne sen. Tänk, vad väntar vi nu? Nu har vi väntat hela dagen. Vi har inte haft en fällning på hela dagen. Och då bestämde vi oss där för att flytta dona. Till den här kanten, den här vasskanten. Jag hann ju inte ut med allihop heller. Så hoppar den här på. Den går, va? Nej. Mest linan som fjärrar. Kan känna? Ja. Släpp lös lina då. Ja. Vända. Du får vri åt när jag öppnar den så gick lättare. Det är ju ett experiment det här Jofi-metoden. Funkar ju jävligt bra nyss. Ja. Men det är så här, den är nog mer anpassad för djupare fiske. Det är inte så mycket vass. Men det här ska gå. Ja, det är så. Om det är några löslinor kan det hända att de simmer. Jo, oh, där kommer fisk kvar. Det är det. För vi siktade lite grann, va? Ja, jag tyckte det.
Vad håller du på med? Ja, den har ju gått fast. Jag försöker om man kanske kan få tag på tapsen. Men jag tror inte jag når den. Jag inte det. Får nog inte gått något långt där. Nej. Aj, jäklar. Det är nog bara... Va? Händer det då? Jag har lyckats med någonting. Jag har med mig spön. Ja. Nej, nu har det lossnat helt va. Nej, säg inte. Det kan vara lite jädda. Lossna, ja visst kan hon ha lossnat, det kan hon ha. Åh, 3 krok, hon har lossnat jädda. Ja. Quack, quack, quack! Ja. Vad spännande var det nog. Jag tror det är fångat stor fisk, ja. Ja. Den här ligger dinglet. Så kan det ju gå ibland då. Ingen angerlima. Ser den fan en nästan bara... Ja, de ser ju inte lina. Ja, men vi tar nya tag då. Kanske blir en tillfällning då. Med mer frilina. Eller du? Ja. Vad gör du här på vårat revir då? Du är ju hemma där borta, är du på den sidan sjön. Ja, men missminner jag inte så var det jag som sa att du skulle borra här. Jo, ta fan, kan fan. Ja. Vad med mörkt och ut med det bara. Jo, för mitt. Vänta en mörkt, Robert. Du som är snabb. Jag har koll nu då, för då är det i min fäll. Ja, det har God morgon och välkomna till dag 2 med gäddfiske enligt Jofi-metoden. Gårdagen den gick, ja, den gick bra. Vi fick en gädda på 4,5 kilo. Det var första gäddan som vi tar på det där viset. Och det var ju förbannat roligt där. Då var det grunt fiske och... Ja, han klarade inte av att göra så långa rus. Men det var ändå en stark fisk på ett pimpelspö. Det var det. Idag då så ska vi ut på en annan sjö. Jag och Robert blir det. Och... Vi kommer nu sitta och fiska på... 5, 6, 7 meters djup. Och förhoppningsvis får vi fler fällningar. Förhoppningsvis får vi en fisk som är i samma storleksklass. Och då blir det rus ner på djupet. Och det här, men jag måste säga att det här var en av de roligare grejer jag kom på det. Det är helt fantastiskt egentligen. Det är så kul. Fisken är ju till för drillare, så det är liksom det som gäller. Vad vi lärde oss igår då med det här, det var att vi drog ut på tok för lite lina och la på isen. Så ja, vi drämmer väl ut en 30 meter idag om det går. För då hinner de då inte med att dra ner spön i hålet. Det lärde vi oss. Ja, det var bara det vi lärde oss. Ja. Men det var en dag en där då. Men nu köper jag. Syns på isen.
Håll han så där spänd. Ja, det är en liten fisk det här då. Den här jofi-metoden är svår med svåra fiskar har vi märkt. För att de kommer ju upp till hål i mothugga. Här då, släpp efter. Så var jag. Det är smart om du håller spö längre ner och går närmare hålet. Försök att vara så nära hålet du kan. Snyggt. Kanske man kan lära sig att dra en röding och sen... Snyggt! Här låter går. Ta det lugnt. Ja. Ju mer rörelser du kan ha på grejerna upp i luften, desto bättre. Yeah! Grattis! Robert här, han är van att angla på traditionellt vis. Roligare nästan. Nej då. Får lära sig. Ja, det är det vi gör. Höll öppna, får se. Det är hundmat. Jajamän. Jag har fällning på det tornet. Ta det här då. Den här. Spring! Vill du ta kameran då? Ett tag. Det måste jag blåsa ur. Är han på? Ja, han är på. Vi ska se om den här jäddan är kvar först. Kan spotta då. Jo. Det roliga med det här är att det är ju... Ni vet ju själv hur det är att drilla på pimpelspö. Det är därför det är värt det. Det är värt allt krångel om man säger så. Här har du kvar, det rörde sig lite där. Nu tror jag att det går här. Att det börjar bli dags här. Sådär. Är ni redo? Ja, ta det lugnt med klingar. Ja, där satt. Bra, RK. En liten jädda. Är det angling där? Är det angling där? Ja, där är hon. Ja då. Där är hon. Ja. Där är hon. Hon vill upp. Hon vill upp till och med. Hon vill upp. Ja. Det ser ut som en groa i magen. Men det var väldigt benägen att komma upp. Så jag tar väl upp det då. Ja, det skall. Vad jag säger då. Ja. Nu kan hon ju få gå ner då. Ja. Hon må inte simma upp igen då. Ja, ska vara det då. Nej, ja. Då går jag till Robert. Fällning! Kom! Hörru, kolla om han kommer upp. Ja, då. Nej. Det är abbor. Nu gick han igen. Far. En liten fisk. Och fiskar småjäddar.
drog inte ner fjädern. Hon klarade inte att dra ner fjädern. Så nu vet jag inte hur jag har känt kroken. Hörru. Ja, alltså det här handlar om att du måste plocka upp du måste plocka upp lina. För lina hade frysit fast i isen så hon kände att det var stumt. Ja, därför så tycker jag att du ska dra. Ja. Ja. Det är bara ett jävla piss nu. Det går tungt nu. Jag känner mig som en riktig amatör igen. Det är flera. Vi gör bort oss. Det är för många amatörfel nu. För att kalla sig själv en fiskare. Saker som fryser fast i isen och linan hade fastnat och ja, gädda tog mörten utan att få kroken och spötter och nu ligger det på en, nu ligger jag på en jäkligt dålig nivå här, ja. Så jag ska rätta till. Men som sagt, det här är ju en experiment här i det här med Jofi-metoden. Och jag kommer förmodligen aldrig att sluta med det här nu, känns det som. Utan det här ska jag göra till en perfektion, ja. Men det är lite att finslipa. Jag tänker ge lite tips senare vad vi har lärt oss när igen för att underlätta för er som vill prova. Ja, då går vi från den här isen då. Det är förmodligen den sista is som vi är på i år, tror jag. Det går absolut inte att gå ut på den här sjön mer nästa helg. Det är ju... Tack för ett fantastiskt isfiske i år, säger jag. Och tack till alla er som har följt med och kollat på isfiskeserien våran. Säsong 1. Personligen så var jag väldigt nöjd med. Det har varit riktigt roligt att vara. Den här metoden som vi använder nu har en hel del att utveckla på den. Men det kommer bli svinkul. Det är ju så... Alltså det kommer bli så kanon när det här är perfektionerat. Så ni kan inte tänka er. Jag ska förklara lite mer om det strax. Men nu ska jag pallra med mot först. Först. Ja, då var vi hemma då. Och den där dagen han gick ju... Ja, han gick ju lite sådär om man kan säga så. För mycket amatörfel. Men... Det är självklart att det är amatörfel på någonting som man provar på, något nytt liksom. Så det är inget konstigt med det. Jag har bara provat det här den här nu. Men det är för mycket som krånglar den. Men jag ska föra det här till perfektion, ja. Har jag bestämt. Och det som krånglar, ja. Det är ju det att det går inte att ha pimperspö liggande på isen med en 20 meter lina utdraget. Det funkar inte. Linan fryser fast i isen. Pimperspö fryser fast i isen. Det är på tok för stor risk att det blir trassel på linan och att när gäddan känner motståndet från pimperspö som glider på isen att när man fryser fast alltså, då är det för stor chans att han spötter om man inte har svart till det kroken tillräckligt. Det var för dåliga spön med för dålig spärr, så det ska uppdateras. Det var för... Lite för dåliga drillningsspön tycker jag. Jag vill ha mer ugglor på ett pimperspö när jag ska drilla storfisk. Det ska vara fin gungerspö. Har du många ugglor, då blir det finare gång på linan i klingan. Och vad med som krånglade, det var ju det att linan som vi hade 0,20. Och det är inte det att 0,20 är för klent, för 0,20 det tar upp nästan allt på. Utan det handlar om är krokningsförmågan. 0,20 var inte tillräckligt stum. Han var för mycket, han var för mjuk för gungande linan.
han töjde sig för mycket linan alltså i mothugget, så det vart inte riktigt tillräckligt hårt för att krokan ska gå in på en liten fisk. En stor fisk krokar ju alltid sig själv, kan man ju säga i princip. Så där har det där problemet. Och jag har ju kommit på lite lösningar så här, snabbt. Och det är ju det. Jag ska börja med att uppdatera spöna till något bättre. Spö med bra spärrar. Det är ett måste för det jag har listat ut nu. Och så vill jag ha lite mer styrighet i spö och en längre klinga för krokningsförmågan. Då tar du först ett sånt här spö då. Smäller på 30 meter om det går 0,25. Det är bra mycket stummare. Alltså kommer generera bättre mothugg. Så det ska jag prova. Sen så tar jag och gör en pinne som är en meter hög. Ungefär då. Kanske ni tycker låter väldigt högt. Det är då. Men någon ganska hög pinne om man säger så då. Sen då har du pinnen här. Så har du hålet här. Sen gör du ett fäste ut på pinnen så. Sätter spö rakt ner så här mot hålkanten, alldeles mot vattenytskanten. Och så har du en fjäder uppe på pinnen, en vanlig angelvippa. Så du tar linan och fäster i vippan och så blir det fällning. Och den då, ja, fällning, skriker ni och så springer ni då. Ha jätteroligt. Sen det bra då, det här kommer ju göra att ni slipper allt trassel och allt frysning i alla linor som fryser fast och pimpelspö som fryser fast. För då har ni spö så här nere i hålet. Då får ni ha tillräckligt hård spärr. Ni får inte ha så här löst. Då blir det bakslag direkt. Det blir trassel i rullen, det funkar inte. Du ska ha ett spö med tillräckligt bra spärr att du kan ha den ganska löst utan att det kan bli något bakslag. Så gäddan kan gå ut med lina rakt ner i hålet. Sen så springer ni på fällningar. Ta tag i spö. Driller stor fisk på pimpelspö. För det är därför vi fiskar. Det är drillningen vi fiskar för. Det är där vi lever för. Det är där som är roliga. Och finns det något bättre på vintern än att drilla på ett pimpelspö? Det är det absolut roligaste som finns. Det går inte att jämföra med någonting annat. Och jag är ju helt övertygad av det jag vet. Det går att ta upp hur stor fisk som helst i våra arter på ett pimpelspö. Det enda som kan gå fel. Alltså bara inte de här två. Jag har två stycken saker som går fel. Ett, att ta för lite lina så att det går till helvete då. Att han drar ut all lina. Och två, att han går fast i någonting. Sen kan du drilla så tar du upp stor fisk, så är det bara. Och har du 0,25 så lyfter du på det mesta. Även om de nu hänger ner i vattnet. Helt livlös fisken. Så tar du upp det mesta på 0,20. Sen bygger du på en meter, en halv meter, en meter tafs. Sen har du ju den nya gäddfiskemetoden, Jofi. Någonting som jag kommer att nörda sönder mig på till vintern. Men jag kommer ju inte kunna prova det nu då, utan vi får vänta in till nästa vinter helt enkelt. Och köra, men då blir det gäddrillningar. För det här upp till perfektion. Det kommer bli så kul. Men jag vill tacka alla er som har kollat på första säsongen av isfiske på vårat vis. Det har varit väldigt roligt. Det har varit mycket uppskattat. Och jag kommer hela tiden försöka göra bättre ifrån mig. Ständigt. Och det kommer bli mer filmer nu bara till sommaren här. Och det jag kan spika till er, det är ju jag ska göra abborrfiske. Olika metoder. Jag ska prova något nytt också som ni kommer få se hur det fungerar. Gäddfiske från båt. Olika metoder. Och så blir det flugfiske. De tre kan jag spika nu. De mer kan jag inte lova, för det vet jag inte om jag har teamat. Men tack alla, så syns vi nu i båten om en par månader kanske. Det behöver inte gå så länge heller. Så snart som.